Ett hundratal fans, eller fooers som de också kallas, hade samlats på fredagsmorgonen för att se pojkbandet The Foe. Jag väntar på att komma in och se The Foe. Varför gör du det? För att jag är ett fan. Hur länge har du väntat? Sen 5 år sedan. Jag kommer få se dem. Det känns bra. Har du sett dem förut? På bild, ja. Men inte i verkligheten. Och vad skulle vara högsta drömmen? Att få typ ta en bild med dem eller någonting. Tror du att det kommer hända? Jag hoppas det. Hur känns det att det är så här många som är här och väntar på er? Det är ofattbart, men det är samtidigt jättekul. Det är vårt boys liksom. Så det är helt underbart. Det var fina fans, det var kärlek överallt. Kärlek! Och efter att grabbarna varit med i programmet Äntligen morgon kom de ut och gav fansen en ordentlig show. The Foe fick sitt stora genombrott i april när de var förband till världsstjärnan Justin Bieber. Hur har vardagen förändrats? Ja, vi är mycket med varandra och hänger med de här. Besties. Ja. Mycket jobb. Mycket jobb, ja. Men det är samtidigt jättekul, så det är blivit en... Jag menar, vi har ju förändrats. Vi har drömt sen där sen vi var 2, 3, 4. Och nu liksom äntligen få uppleva sin dröm. Precis. Det är liksom väldigt stort. Allt det här har ju förändrats med glädje, med kärlek, med allt. Så att vi har varandra och våra fans, det är liksom kärlek. A whole family. Men ni går ju fortfarande i skolan, hur går det ihop? Det går bra, det är bara att prioritera. Ja, precis. Planera och skapa tid. Ja. Ja. Allt funkar bara man vill. Så. Ja. Och det är viktigt. Skolan är viktig, så det ska tänkas. Yes. Och ni dansade ju precis till The Foe's sång, hur var det? Det var jätteroligt. Det är så roligt att höra när de kan det vi liksom har gjort för dem. Ja, precis. Det är något sånt där jätteroligt att höra. Ja. Så man gör det tillsammans. Det är det som är viktigt. Liksom. Att man har kul och man gör det tillsammans. Då går man långt. Mm.